Hej och välkommen till SSS-galan 2021. Jag heter Johan och är ordförande i SSS och hela styrelsen hälsar er nu välkomna till den här årets gala. Det har varit ett märkligt år med många utmaningar. Vi har lärt oss att distansarbeta, hålla utbildning och möten digitalt. Och tack vare de här ansträngningarna från alla aktiva och anställda och ledare så har vi lyckats ställa om verksamheten så att den är smittsäker. Men det har vi en ganska unik position i simvärlden och det tackar vi för. Det finns många föreningar som har det svårare än vad vi har. Vi har kunnat köra tävlingar på distans via internet och det är ju en tävlingsform som kanske även kan leva vidare efter den här coronapandemin. Styrelsen vill tacka alla som ansträngt sig så mycket under året och kunna ställa upp med lite annorlunda arbetssätt. Ett jättebra arbete som är utfört av alla anställda, ledare och aktiva. 2022 får vi hoppas på att det går att köra galan live igen så att vi kan vara i badet och hålla på med vårt simhopp och disco i bassängen som brukar vara ganska roligt att hålla på med. Från styrelsen vill vi gärna hitta medlemmar som skulle kunna tänka sig att jobba i valberedningen. Och ni som skulle vilja ta ett sådant uppdrag skulle kunna kontakta någon av oss i styrelsen så kan vi berätta mer om det här uppdraget. Och nu framöver så får vi tänka på smittsäkerhet. Vi måste ha en verksamhet som stödjer smittsäkerheten. Och vi vädjar också till föräldrar att inte vistas inne på badet när era aktiva ungdomar tränar. Risken är att det blir så många i badet så att myndigheterna blir tvungna att stänga ner hela badet. Och då står vi där och kan inte fortsätta vår verksamhet. Och där vill vi ju inte hamna. Nu får ni njuta av resten av galan som sker digitalt i år och så håller vi tummarna för att det blir ett annat arbetssätt 2022. Välkomna! Jaha, grattis Valentin Verbanos för tredje gången i rad som du får priset för högsta poängsumman. Tack så mycket! Poängsumman är ju alla fyra simsätten, 100 meter. Men du har något speciellt simsätt då? Alltså jag börjar nog luta mer och mer mot fjäril, men det har varit mycket ryggsim. Så jag försöker hålla i så mycket som möjligt, liksom alla simsätt. Jaha. Så jag ändå kan satsa på liksom medley lite mer. Ja. Vad är det som lockar med fjärilen? Jag vet inte, det bara går bra liksom. Det känns bra, det går snabbt. Så. Jag gillar det. Okej. Vad är det som driver dig med simningen? Vad är roligast? Alltså man får ju komma hit och träffa sina vänner, umgås. Och sen så gör ju saker med ens kropp, liksom. Man får muskler. Så det är alltid kul. Och sen så får man liksom ut och se världen om man nu når den nivån. Så ja. Det är väl alltid målet. Ja. Har du hög målsättning med din simning? Alltså jag har ju gått på simning väldigt länge så jag hoppas väl på något, kanske EM åtminstone. Så jag har nog några mål. SM kanske. Ja. Tar du emot ibland att åka och träna? Eller gör du det alltid med glädje? Ursäkta, jag hörde inte. Din träning, åker du alltid hit med glädje eller? Ja, jag försöker väl göra det men det är inte alltid så lätt. Nej. Nej, man tränar 6 gånger i veckan ungefär, typ 48 veckor av 52. Så det tar ju lite men jag försöker vara så positiv som möjligt. Ja. Hur går det att kombinera med skolan? Alltså jag går ju bara i åttan så det är inte så svårt i skolan så jag hinner ju med. Men jag kommer nog behöva bli bättre på att planera sen när jag kommer upp i gymnasiet och kanske nian då redan nu. Ja. Ja, hur ser du 2021 då? Vad är målsättningen? Ja, alltså först och främst så börjar jag tävla. För 2020 har varit ett skitår, typ så här, corona, allting har kommit. Så jag hoppas väl på att 2021 blir bättre liksom, så att corona lugnar sig så ändå vi får börja tävla igen i alla fall. Okej, tack så bra. Elina Simbanda får priset för högsta poängtabell för andra året idag. Ja. Mm. Fyra simsätt, men det finns något som du föredrar, eller? Ja, fjäril skulle jag säga är mitt favoritsimsätt. Varför det? Jag vet inte, jag tycker det är kul att simma och det är ganska jobbigt, så det blir lite utmanande. Okej. Siktar högt, eller? Ja, jag vill försöka få sumsinkval på 100 fjäril. Ja. Det försöker jag träna mycket på. Hur långt ifrån är du? Någon sekund, några sekunder. Ja. Vad gör du? Vad sa du? Vad har du för tid på 100 fjäril? En
11 någonting tror jag. Okej. Okay. Ja. En liten bit ifrån, men det kommer. Okej. Okay. Hur mycket tränar du? Just nu är det inte jättemycket när det är corona. Nej. Men förra året så tränade jag en hel del. Många pass i veckan. 6-7? Ja, upp mot 6 i alla fall. Ja. Klarar du av morgonträning när du bor i Mariefred? Jo, det gör jag. Det var mer morgonträningar förra året, men jag har tränat lite morgonträningar i år också. Ja. En gång i veckan. Ja. Men det, vad, du går i skolan i Södertälje? Eller? I Mariefred på Gripsonskolan. Ja. Hur är det då att kombinera det här? Det är lite tufft ibland, för det tar ju en tid att åka hit. Ja. Men det går bra. Ja. Mm. Och det går bra att kombinera med skolan? Ja, det tycker jag. Du är lika duktig i skolan som i vattnet? Ja, det vet jag inte riktigt, men det går bra. Ja. Hur blir det när du kommer uppåt då, mot gymnasiet? Jag vet inte riktigt. Jag tror nog jag ska börja i något gymnasium nära här så jag kan fortsätta simma. Ja. Så du räknar med att du ska simma flera år till? Ja, det gör jag. Okej. Okay. Tack snälla. Tack. Filippa Malmström får priset som bästa ungdom. Mm. Som är till bra tävlingsresultat och träningsresultat. Mm. Du är en av de som har valt simlinje eller idrottslinje på gymnasiet. Ja. Berätta, vad gör det? Vad betyder det i träning? Att jag kan få lite mer individuell träning och komma hit på skoltid istället för att komma hit på jättetidiga morgoner. Okej. Okay. Känns det rätt? Ja, det tycker jag. Är det några andra klubbar som gör det? Eller Elton kör ju, men han kör ju på grundskolan. Ja. Så vi brukar ha en träning i alla fall tillsammans. Okay. Sen har jag en själv på skoltid. Ja. Hur har 2020 varit för dig? Jag tycker att det har gått bra. Men det är tråkigt att man inte får tävla så mycket. Jag tycker att det har känts bra på träningarna. Ja. Du hade lite jobbigt med sjukdomen. Ett år, ja. Ett och ett halvt. Tappade lite träning. Känner du motiverad nu? Ja, det tycker jag. Känns som att man har börjat komma tillbaka i alla fall på där man var innan. Ja. Börjat tajma samma tider och sånt igen. Okej. Okay. Blir man lite extra taggad när man har varit borta och fått göra, tvingats göra lite uppehåll? Och känna att man, ja, kan träna för fullt igen? Det tycker jag. När det börjar gå bra igen så får man lite mer motivation. I, ja, början var det jättejobbigt att komma tillbaka för man var inte på samma nivå eller i samma form. Nej. Men nu är det mycket bättre igen. Ja. Så känner du dig motiverad för 2021? Ja, mycket mer taggad nu i alla fall. Ja. Okej. Okay. Grattis till priset. Ja, tack så mycket. Grattis säger vi till Elton Söderberg. Tack. Som får priset till för goda tävlings- och framförallt träningsresultat och inspirerat till en god SSS-anda. Tack så mycket. Varsågod. Hur har året varit för dig? Ja, det har varit ganska bra för mig. Ja, det går ganska bra på tävlingarna, träningarna har gått bra. Så det har gått väldigt bra. Ja. Vad är det som driver dig i simningen? Ja, det är nog att förbättras och bli snabbare mest. Ja. Men du kombinerar det här med skolan? Ja, jag går på Rosenborg här uppe, ja, och då har vi profil. Ja. Och då kommer vi hit på skoltid och tränar. Ja. Är det två extra pass i veckan? Ja, två extra pass i veckan. Ja. En på morgonen på onsdagar och en på eftermiddagen ish, på kvällen, fredagar. Känns det rätt? Ja, det känns jättebra. Varför gör inte alla kompisar det, tror du? Det vet jag inte. Nej, men för dig passar det? Ja, det passar jättebra. Ja. Det har inte blivit så mycket tävlingar i... Nej, det har det inte blivit. Hur känns det? Det känns väldigt tråkigt, men vi har ju, hur ska man säga, gjort egna tävlingar här och kört. Ja. Och då har man fått halvt igen det som man har missat i. Ja. Har du persat under året? Jag har persat ganska mycket. Speciellt på bröstningsdistanserna, typ 200 bröst som jag har persat mest på. Ja. Hur mycket har du gått ner på 100 bröst? 100 bröst, oj. Tid? 10 sekunder, en sekund, nej, 2 sekunder på, ja, i år. Ja. 100 bröst. 200, cirka 10 tror jag det var. Okay. Och 50 tror jag inte gått ner så mycket. Nej.
Finns det potential att gå ner ytterligare 2021? Ja, jag hoppas det. Och Alex har sagt att jag kan nog göra 2.26 på 200 bäst in, så jag hoppas det kan gå. Okej. Okay. Mm. Okej, okay, tack. Grattis säger vi till Kajsa Hasselström-Smith som får årets tränarstipendium. Super, tack, tack, tack. Vad är det som driver dig? Alltså det där funderar jag ganska ofta på faktiskt. Men jag, alltså det som driver mig som tränare, det är de aktiva. Det är deras, de aktivas utveckling och deras passion. Ja. Du tycker du får mycket tillbaka av dem? Alltså massor. Ja. Massor. Alltså vi, alltså, många träffar jag ju typ 5, 6, 7 dagar i veckan. Mm. Så vi, man skapar en relation som är ganska tajt och nära. Liksom. På ett sätt kan jag tänka att ha åldern 13-16 år kan vara extra utmanande. Många kommer in i puberteten. Innebär det här att du, det är inte bara teknik och antal meter utan det blir en del vid sidan om själva simningen för dig också? Ja, alltså när man är med på den här resan, just det, när de börjar gå in i puberteten och ska ta sig igenom det händer ju så otroligt mycket, ja. Både fysiskt och mentalt. Och det är viktigt, tror jag också som tränare, att kunna vara med och ta hand om båda delarna. Ja. Så ja, det kan jag säga. Det kan bli mycket prat. Och sådana samtal också utifrån, kanske inte bara simning, utan även vad som händer i deras liv utanför. Ja. Märker du det på deras resultat eller under träningarna ibland, att du kan se att det är nu är hon inne eller henne inne i en svår period? Så ibland går det upp, ibland går det ner. Ja. Ja, mycket kan hända i skolan och med andra kompisar och så att, och det känner jag direkt. Ja. Det är väldigt tydligt så. Är du nöjd med den gruppen du har nu och känns det som att det här är det jag vill hålla på med ett par år till? Alltså jag är nöjd med alla grupper. Ja. Alltså, när de kommer upp i 12-13 år och jag har fått ta hand om dem och träna dem så alltså alla ungdomar är fantastiska. Så att ja. jag är alltid nöjd. Låter kanske konstigt men så är det. Det kommer alltid nya individer som inspirerar. Det kommer alltid vara nya konstellationer och nya utmaningar. Ja. Så. Okej. Okay. Tack! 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 Ja, Katarina Söderberg får priset som årets insats. Motiveringen är för ett engagemang i föreningen som överstiger förväntningarna och en stor tillgång hos både anställda och ideella tränare. Samt en förmåga att guida både simmar och föräldrar i rätt i verksamheten. Du är alltså en länk mellan, kan man säga, föräldrarna, de aktiva och tränarna. Ja. Mycket tid här i hallen? 3 eller 4 dagar i veckan. Ja. Eller kvällar. Okej. Okay. Ja. 3 timmar? Allt mellan 2 till 4. Ja. Och tar emot föräldrar, svarar på deras frågor, hjälper småsimmare som ska bli våra stora simmare. Ja. Rätt. Det är kul. Jajamän, jätteroligt. Annars skulle jag inte göra det. Nej. Och vad är det som driver det? Att jag älskar simning. Ja. Det är det som gör det. Ja. Och sen att jag är i hallen även om jag inte hade gjort det här. För mina killar simmar. Ja. Du har 2 pojkar. Ja. Och jag bor som jag gör och då behöver de bussar gå inte. Ja. Så då är jag ändå här. Då insåg jag att jag kunde göra lite nytta också. Okej. Okay. Grattis. Tack. Ja, välkommen Nicola. Tack så mycket. St. Clair Maitland, årets parasimmare. Yes, och en hög målsättning har jag hört. Ja, det har varit lite komplicerat med hur det blir med Paralympics och EM då som skulle ha varit. Ja. Men det är väl bara att fortsätta sikta fatt. Men du siktar högt? Ja. Paralympics så småningom. Det är så? Ja. Ja. Hur länge har du hållit på här? Jag har simmat i Södertälje, jag tror att det här blir 5:e året. Ja. Och innan det så simmade jag i Nacka HI. Jag har väl hållit på med parasimning i ungefär 9-10 år totalt. Okej. Okay. Och trenden går fortsatt uppåt, eller? Ja, absolut. Ja.
Vad är specialsynsättet? Ryggsim för det mesta, ja. Skulle jag säga. 100 eller? Ja, 100 rygg. Ja. Vad är det som driver dig då med simningen? Bara att ha någonting att liksom komma upp till, få endorfiner, få röra på mig och sen så jag älskar att vara i vattnet. Ja. Jag tycker att det är den bästa träningen. Ja. Jag får röra på mig och det är ju liksom ingenting som håller mig tillbaka. Och jag tror att väldigt många parasimmare säger samma sak, att det är just när man är i vattnet så känns det inte funktionshinder av så mycket, utan det är bara... Tror du simningen betyder mer för dig som har ett handikapp jämfört med... Alltså jag tänker att sport betyder väl mycket för alla. Man har ju olika motivationer, men jag tror att som parasimmare blir det väl... det kanske blir en extra motivation att bevisa för alla andra att vad man kan göra. Liksom. Ja. Och du möts med positiv... Ja, absolut. Av alla. Speciellt i Södertälje så har det varit jättebra engagemang och jättemånga som stöttar. Och det har varit superbra. Okej. Och sen går du i skolan? Ja. Och det är inget svårt, går inte svårt att kombinera? Jo, men yes. Det läser sig. Det är väl speciellt nu på distans tycker jag att det är lättare. Så att ja. Det är väl det positiva med det. Okej. Tack snälla. Tack så jättemycket. Hej. Jag heter Ulrika Knape Lindberg och är sportchef och förbundskapten inom simhoppningen. Jag vill önska er alla simhoppare i SSS stort lycka till i er satsning framöver. Och jag hoppas verkligen att vi ses under 2021 på tävlingar. 2020 har varit ett jättetufft år för väldigt många. Men ni som har orkat hålla i och hålla ut, ni kommer ha en stor fördel av det i olika sammanhang i ert liv. Inte enbart inom simhoppningen. Årets simhoppare och årets prestation, Ellen Andersson. Ja. Hur länge har du hållit på? Jag tror jag kom fram till att det är drygt 11 år nu. Okej. Okay. Så det är ett tag. Hur har det här året varit för dig då? Det har varit ett speciellt år. Det har ju bara varit, jag tror, typ en, två tävlingar. Ja. Två SM. Så att det har varit mest träning. Vilket har varit rätt bra, för då har man kunnat fokusera på teknik, nya hopp liksom. Bygga upp sin serie. Ja. Men det har varit lite tråkigt att inte komma iväg och få testa poäng och så vidare. Men det var SM i alla fall. Ja. 10:e och 12:e plats. Ja. Hur känns det? Vad hade du hoppats på eller? Ja, eller jag tror jag hoppade bättre i försökstävlingen än vad jag gjorde i finalen. Okej. Okay. Så att det hade kunnat gå bättre, men nu känns det som att det var evigheter sen, så jag kommer inte riktigt ihåg hur det kändes just då. Men jag är rätt nöjd. Men poängmässigt, var det ungefär din nivå eller? Ja, ungefär. Ja. Det var inte pers och det var inte förskräckligt. Okej. Okay. Det var helt okej. Ja. Hur känns det inför 2021 nu då? Jag är hoppfull. Jag är taggad. Ja. Det känns jättebra. Det känns som att vi har hunnit bygga upp mycket och öva mycket på teknik och så vidare. Så förhoppningsvis kommer vissa delar som kanske har varit lite skakiga innan sitta bättre under nästa år. Okej. Okay. Okej, okay. Tack! Det här är den 7:e galan vi arrangerar, den första digitala. Men aldrig tidigare har årets mastersidrottare gått en simhoppare. Så Anna Björling är den första. Så då säger vi grattis. Tack så mycket. Det sägs att du är en inspiratör och glädjespridare som har kommit långt inom simhopp redan. Ja, det kan man väl säga. Jag hade min första tävling i oktober tror jag att det var. Ja. Hur länge har du hållit på? 2 år nu i december. Som var. Ja. Mm. Vad är det svåraste hoppet du gör? Oj, det måste vara en Isander eller en Mollis, tror jag. Okej. Okay. Får du berätta vad en Isander är då? Isander, då står man vänd mot vattnet, ja. Hoppar upp, vänder sig så fötterna upp mot taket och sen dyker ner. Okej. Okay. Vad är det som driver dig med simhopp? Att jag utmanar mig själv och jag tävlar egentligen bara mot mig själv. Ja. Det blir inget... Man har ingen press för någon annan att det är någon som är bättre än mig eller något sånt, utan det är snarare så att
Jag blir pushad av att se hur mycket de kan och visa att det här vill jag också kunna. Ja. Så då pushar jag lite till. Okej. Okay. Vilken höjd är det roligast att hoppa från? Ettan, just för att jag är höjdrädd. Så trean är lite jobbig fortfarande. Okay. Det är inte aktuellt med höga hopp från 10 meter då? Nej. Inte. Det kommer nog ta i alla fall 2 år till, tror jag. Okej. Okay. Hur ofta tränar du? Om det inte är corona så 3 gånger i veckan eller mer. Ja. Nu har du blivit lite lugnare. Tyvärr. Men du har tränat i alla fall? Ja, jag tränar lite. Det är mycket landträning nu som vi kör. Ja. Vi har inte varit så mycket i bassängerna tyvärr. Ja. Just på grund av corona. Okej. Okay. Mm. Vad bra. Tack snälla. Tack. Årets manliga simidrottare, Theo Orter. Ett bra år för dig då? Ja, eller ja, en bra början på året eftersom det blev inte så mycket sen. Vad är du nöjd med då? Jag är nöjd att jag lyckades då att först GP-kvala på KM och sen att på GP lyckas GSM-A-kvala. GSM-A-kvala. Okay. Så det kändes lite surt att inte få fortsätta? Ja, det blev det. Därför kändes det som att det var liksom en bra start på året. Ja. Så blev det surt att man inte kunde se om det liksom blev ännu bättre sen. Ja. Du persade förstå? Ja, persade. På vilka distanser? Det var 400 medley det blev. Eller det jag minns. Jag tror jag persade på några andra simsätt också. Men det var ju verkligen 400 medley där jag GSM och GSM allt på. Hur har det gått att träna sen då, under pandemin? Alltså, i början gick det ju bra eftersom vi hade ju vanliga träningstider. Ja. Det är sen de här senaste restriktionerna när vi inte fick börja komma 04 och äldre som det började bli lite jobbigare att träna. Ja. Eller lite svårare. Därför det blev ju att vi hade ju inte jättemånga pass och så blev det samtidigt som det var ganska mycket i skolan. Ja. Och så blev det lite svårt att kunna åka upp hit eftersom jag bor ganska långt härifrån. Så, ja. Men nu har vi kommit igång lite bättre igen, så det är ganska skönt. Hur håller man motivationen då när det blir så här? Alltså, det är väl att tänka vad man vill liksom fortsätta därefter när corona egentligen är slut och se vilket nästa mål är. Ja. Och alltså, vilja fortsätta att ha ett mål och inte bara ja. Ja, jag är nöjd. Att man ska inte bara nöja sig med det man har, utan fortsätta satsa. Vad är målet 2021? 2021 vet jag inte, men mitt mål i livet skulle gärna vara att komma till OS 2024 eller vad det blir. Paris? Det nästa. Ja, Paris. Ja. Ja. Okej. Okay. Bra, tack. Pris årets kvinnliga simidrottare. Känns bra, eller? Ja. Nu pratar vi på telefon och det är inte bara för att det är covid-tider utan för att du befinner dig i USA. Mm-hmm. Steg att ta. Var det stor tvekan för dig? Nej, inte egentligen. Alltså jag visste ju vad jag ville. Eller jag visste ändå att jag ville hit. Så det var väl bara att följa det jag ville, antar jag. Ja. Vad var det framförallt som fick du ta steget? Alltså jag såg väl inte riktigt hur det skulle gå att simma och plugga samtidigt. Alltså hemma i Sverige. Eller alltså efter gymnasiet att fortsätta med simning alls och göra något annat samtidigt. Det fanns väl inte riktigt den möjligheten som det finns här. Du har varit på plats några månader nu. Hur är erfarenheten hittills? Vad sa du? Hur är erfarenheterna hittills? Men jag har jättekul. det är bland det bästa jag har gjort, skulle jag säga. Okej. Okay. Kan du berätta lite om skolan? Vi är en ganska liten skola, så att säga. Jag vet inte riktigt hur många elever vi är. Men skolan är ändå ganska välkänd, alltså över USA. Den är ganska så här hög status ändå. Men jag trivs jättebra här. Vad läser du för något? Just nu läser jag business. Okej. Okay. Mm-hmm. Hur ser en normal dag ut för dig där då? Vanligtvis vaknar jag runt 5. Så har jag morgonträning 6.
Så är den i 2 eller 2,5 timmar. Och sen efter så äter jag frukost och har lektioner mellan fram till klockan 2:30 ungefär. Så har jag träning igen. Och sen efter träningen äter jag middag eller så har jag fler lektioner. Det beror lite på vilken dag det är. Men det är ungefär en vanlig dag. Ja. Om du jämför simträningen då? Vad upplever du som de stora skillnaderna? Jag skulle säga att jag har några fler träningspass här. Men annars är träningen ändå ganska likt den jag gör hemma. Men det är bara lite mer av allt skulle jag säga. Och kanske lite mer specifikt efter alltså just mig. För vi delar mer in i grupper efter vad man kanske simmar för simsätt eller distans här. Än vad vi gjorde hemma. Så det är väl lite mer specificerat efter den själv också. Är det fortfarande bröstsim som är i fokus eller? Ja, bröstsim och medley. Mm-hmm. Det ryktar som att du var nära ett skolrekord, är det så? Ja, lite. Jag har faktiskt inte helt koll på skolrekordet. Men jag tror jag var topp 3 i alla fall. Om man kollade på tiderna här. Och det är kul för jag tror det är en svensk tjej som har skolrekordet också. Så. Du blickar framåt ett par år med simningen. Vad är det mål i sikte eller? Jag vet faktiskt inte. Just nu är mitt nästa mål just nu är väl bara vår tävling i februari. Och sen så skulle jag vilja simma NCAA som är typ college största tävling. Och det är väl det jag har som mål just nu. Men några år framåt, jag vet inte riktigt. Jag har inte riktigt tänkt så långt. Det känns att du blir starkare, snabbare. Ja, jag tror det ändå. Ja. Har ni tävlingar nu under covid-tider? Ja, vi har haft tre. Nej, vi hade en tävling med bara laget som inte var en riktig officiell tävling. Sen hade vi en tävling mot University of Florida. Och sen hade vi en tävling här hemma mot Vanderbilt. Så vi har haft två tävlingar. Hur har det gått för dig då? För mig gick det ändå ganska bra. På första tävlingen var det lite annorlunda. För vi tävlar bara i våra träningsbaddräkter. Och sen är det ganska många lopp på ganska kort tid. Men jag skulle ändå säga att det gick ganska bra. Och sen andra tävlingen som var här. Den var utspridd över 3 dagar. Så då hade man ganska mycket tid. Då hade man bara 1-2 lopp varje dag kanske. Så då hade man lite mer tid på sig. Om plan A håller då, hur länge blir du kvar då? Då blir det 4 år. Men det kan, eftersom att det här året är lite speciellt med corona så har de, alltså då får man, vad säger man, giltighet att tävla i 5 år. Så det kan bli 5 år men man får väl se. Då kommer det med en masters eller? Ja. Men den kan jag ta efter 4 år också. Men det beror på hur mycket jag vill sprida ut den. Jag antar att du saknar familj och vänner. Men är det något annat som du saknar från Sverige? Alltså man saknar väl allmänt så här svensk mat. Så här som man brukar äta varje dag. Men jag skulle inte säga att jag har något så här specifikt. Jag tänker på jättemycket. Jag antar att du hade förväntningar på USA innan du åkte. Har de infriats positivt eller är det något negativt? Är det någonting som har ökat? Jag vet inte. Det är lite svårt att säga för allt är så annorlunda här nu mot vad det brukar vara på grund av corona. Ja. Så det är ganska mycket restriktioner. Och det vanliga fall kanske man skulle haft mer att göra på så här sin fritid. Men nu finns det inte jättemycket att göra på grund av att corona. Då kan man inte åka till så mycket ställen och så. Men ja. Den sociala biten blir lidande. Ja, för i vanliga fall då träffas. Då har man, det heter studiehall. Då måste man som freshman när man går första år vara där i 8 timmar per vecka. Och då träffar man mycket andra atleter och så. Men nu
har man inte, då, nu träffar man inte så mycket andra elever på grund av att man har klasser online. Eller så har man dem som vanligt. Men då sitter man ganska långt ifrån varandra utspritt. Så man, det är svårt att hinna träffa folk utanför laget. Är det här någonting som du skulle vilja rekommendera några simmarkompisar hemma i Sverige att ta chansen om de hade åkat ut? Ja, det skulle jag göra. Definitivt. Har du hunnit på några kompisar då? Ja, det skulle jag ändå säga. Jag har, man blir ju ganska nära med hela laget. Ja. Vad bra, Emma. Stort tack för att du ville prata med oss. Ja, självklart. Ja. Hej på er! Hoppas ni mår bra, trots dessa utmanande tider. Ulrika Sandmark, förbundskapten, Svensk Simning. Jag önskar ett stort lycka till i era satsningar och hoppas att vi syns snart på bassängkanten. Ha det så bra! Lycka till!